Hej och välkomna till en ny video, och idag så kör vi lite ny serie till och med. Och vi kör Faction på Cosmic PvP, och vi kör på The Goodness Planet. Alltså det är Wolfless sån här Wolfless Planet, och jag har börjat på den här planeten och fixat lite grann, så här är min PV1, och jag köpte de här jättebilligt. Jag vet inte hur mycket de är värda, men jag köpte dem väldigt billigt, och det är Lucky 8, så jag tror det var runt 2000 någonting, så det är ju ganska billigt. Och det här är mina boots, mina leggings. Jag ska försöka få på protection, men det gick inget bra när jag skulle lägga på det. Så ja, vi får se. Den här är ganska bra tycker jag. Och sen har vi min helmet. Så ja, jag har inget svärd än, så jag tänkte fixa med det. Och det första jag brukar göra är att gå in på slash kit. Rank kits. Jag kan inte ta den än. Men jag brukar ta den, sälja chesten. Och sen, sälja chesten för 9999. Det var på väg att bli lite mycket där, men 9999 brukar jag sälja den för. Och då så brukar jag sälja det, och ja, då får jag nästan 10 000. Så då har man lite cash som man kan spendera. Sen kan vi gå in här och kolla ifall det finns någonting. Jag vet inte vad jag har råd med ens. Klicka på lite allt. Där är ball. 4000 bara. Ja, just det. Jag köpte upp det på den där armen. Jo. Men jag har en base som jag failar med. Ifall inte någon har raidat den. Japp. Och ja, som ni ser. Det spanar ingenting. Så, ja. Jag failar. Jag ska spränga upp de här med TNT. Jag har ingen TNT. Och jag kan visa vad jag brukar göra med de här då. Och såna där då. En sånt eller saker. Ja, men man brukar ju få det här starter-grejerna. Och då får man ju det här armorn. Typ. Så här brukar jag ligga. Åh, omboj. Nej, jag får se. Slash tinkerer brukar jag göra då. Oj, tinkerer. Så, och slänga in de här. Och så får jag 25 för varje. Och så de tjatade grejerna man inte vill ha. Och så bara slänger man det på sig. Då får man väldigt mycket XP. Slash XP. Oj, CP till och med. XP. Slash. Kan vi gå in på PV1. PV1. Ska vi se här. Ja. Hur mycket kostar det att mina upp en sån här. Jag vet inte hur mycket det kostar. Ah, ja. Nej. Det var ett sätt att bli av med dem. Jag bryr mig inte så mycket om dem. Så ja. PV1. Sheep spawner. Nu borde det spana. Yes. Jag borde skaffa ett looting svärde sen också. Så ja. Just nu har jag det här svärdet. Det spanar väldigt segt. Vi ska fixa sheep spawner, mer sheep spawner sen. Så ifall det finns någon sheep spawner här inne. Boing. Sheep. Sheep spawners. In. Ah. Kom igen, sheep spawners. In. AH for. 4K. Förlåt, men jag är inte jättebra på att skriva engelska. Det kan jag till och med erkänna. Se här. Finns det någonting bra här inne? Det skulle jag kunna köpt, men jag har inte råd. Jag har inte råd med den. Så jag behöver inte göra den. Skulle behöva det här då? Som ett svärd. Men jag ska kolla om det finns.
Det ska jag köpt. Men jag har inte råd, tror jag. Nej. Åh! Jag skulle ha 50k. Vill ni se mer faction på Cosmic, så får ni skriva det i kommentarerna. Så ja. Här har vi en skal för 1000. Inte intresserad. Ska inte komma något det jag behöver. Jag ska skriva en gång till. Ska vi börja de här under tiden? Jag kan kritta så här. Dör man dem på ett slag verkar som. Så, nu är det ett chip så sparar vi det. Age 10. Ooh. Det skulle jag vilja köpt. Iron Golems. Nej. Jag är inte 1.7 mil. Så, ja. Ja, jag har precis börjat här. Det är första gången jag kör factions. Så, ja. Jag är inte så jättebra på det här. Men, ja. Ska se vad jag kan göra i alla fall. Fuck. Jag har inte råd. Sänk! Slash PV1. Jag kan ta på oss de här. Ja. Jag vet inte, men jag för mig att man kan få... Man får... Bättre... Mer XP. Jag vet inte ifall det är sant, men... Kan vara så. Shit. Verkar... Åh, jag vill ha den där. Skit också. Nej, hade vi inte råd med. Oh, spawner. Ah, det var Enderman. Kom igen. Sh, kom igen. 4k för en sheep spawner, det är fan dyrt. De brukar gå för ungefär runt 2k. Så nej. Vi är inte intresserade av det här. Eller kanske. Ska jag köpa? Ja, jag köper. Nu kommer det ner en chipspawner säkert. Lovar det. Brukar vara så. Jag one-shotar dem också. Så det är gött. Slash XP. 300. Så, ja. Jag vet inte vad vi ska göra. I den här videon. Men, ja. Hoppas ni vill se mer factions, för att jag är sugen på att göra factions. Så ja. Kom igen, vart tog skipet vägen? Här är den. Ultimus. Soul Tracker. Hur kan folk ha så tur? Jag ska börja gå på fler envoys. Envoys, vad fasen det heter. Det är det som paket som man kan öppna. Och då finns det väldigt bra saker där. Men det är många som tar dem, så att ja, det är lätt att man dör. Jag har dött många gånger på den. Jag har typ inte fått någonting. Bara på en annan planet som jag testade på. Som heter Lava Planet. Så ifall ni vill se videos på den, skriv det. För att jag skulle kunna tänka mig att göra videos på den planeten. För den har jag lite bättre grejer på. Så ja. Spider spawner. Jag vill ha. Slash age. Usch. Många gånger löpas. Jag vet inte hur många GPS jag har. Har några stycken. 2 enderpearls bara. Ja, det kommer inte bli bra. Ja. Men jag har köpt en sån här för 0 kronor, ett head för 0 kronor, så tänkte kan man ge någon person 0 kronor. Och det är ganska swag head, swag huvud, så. Sådär.
/XP. Förlåt, men det är bara massa snack i den här videon. Jag tror jag inte kommer göra något annat heller. Slash spawn, kan vi gå? Nej. Döda det där fåret. Sen går vi slash spawn. Åh, vad lång tid det tar. Jag ska få mer XP. Dö! Nej. Släng inte här. Jag tänkte att vi kanske kan skaffa oss lite cash. Lite cash money. 100 bara. Slash ball. Cash AH. Det är vissa saker som är väldigt billiga här. Jag skulle kunna spara upp till den. Åh, 2K! Yes! Perfekt! Det är sånt där man vill ha. Slash ball. Det är en bra deal tycker jag. PV1. Vi tar hälften av de här. En ifrån. Vad säljer han för något? Guld. Jag kan sälja här också. Kommer jag på nu. Yes! Ta det där du. Så är det en av den ingrat. Ja, det här är en bra deal. Får vi lite cash här nu. För att ja, jag var nere på minerrunda när jag först startade det här. Och tänkte jag börjar lite grann då. Så ja. Cash ball. 3000. Ja. Nu vill jag att det ska komma in en spawner där inne. En chief spawner. PV1. Oj, flash AH. Åh, det där är inte värt det. Köp inte det där. Inte värt det, inte det där heller. Bara ett tips. Så, vi sätter in vår andra chief spawner. Sådär. Nu borde det börja spana lite snabbare här inne. Sådär. Här är redan ett får här. Det där tog lång tid förra gången. Så ja. Jag försöker ladda upp fler videos. Men ja, jag har ju skola det också. Så ja. Jag kommer nog avsluta den här videon här. Kolla hur mycket XP jag har. 300. Jag kan försöka samla upp till 400 och öppna en vet du det. En simpel. En sån här då. Simpel enchantment. Det kostar 400. Eller då kan jag spara upp till nästa video till en 800. Eller kanske en sån här, jag vet inte. Inte den allvar, inte den heller. Men de, jag kan tänka mig någon av de här tre. Så ja, vill ni se det så får ni gärna skriva det. Nu får vi rätt mycket XP här, men XP. Åh, det här kommer ta lång tid. Nej! Fasen! Sänk priset. Åh, jag var nära på att köpa det här. Åh, du. Det var nära. Jag lägger in en hel Flower King. Det är ett kit. Eller det är en rank Flower King. Vi ska lägga in den här. /PV1. Ska vi lägga in här. Nu kan vi lägga dem här igen. Så där lägger in dem. /XP. /AH. Ja, det är så här jag brukar göra bara. Åh! Jag vill ha den där. Den har looting på sig. Åh! Köpte de den sheep spawnern. Lägg in den för typ 3K. Kom igen. 3K. I. Någon måste ha köpt den. Tror jag. Ja, någon har köpt den. Så då var den idén. Skett i den idén. Ja. Vad säger H igen? Kom igen nu då. Glowing. Det är ju egentligen värt det. Det kan sägas för 5K. Det där är typ det bästa simpel enchantment du kan få. Ja du. Flash XP. Vi kan försöka få lite mer XP. Kom igen nu då. Flash XP. Ja.
Jag kommer avsluta ett rosa. I slutet med det här rosa chipet. Så hoppas ni tyckte om videon. Så tyckte ni om den. Oj, fel. Står vi där. Så hoppas ni tyckte om videon. Så ifall ni tyckte om den, likea den gärna. Och vill ni se mer sådana här factions, så skriv det i kommentarerna. Så ja. Hej då!